Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag vill passa på att säga grattis nyss ta studenten idag. För en avstånd idag också. Jag var så ner för en fantastiskt trevlig dag. Njut kan inte extra. Så nice. Och ta väl hand om er ni som tar studenten idag. Så får ni ha en trevlig så syns vi i nästa video. Ciao, ciao.